Det gick knappt upp kuk, men du fick stan. Ja, men så fick du knulla ändå. Jag hade ju aldrig bilen där. Fan. Hade du det? Ja, ja. Jag hade ju aldrig. Gå in i helvete att du hade det. Nej, hon sitter på dörren. Jag är slödd. Jag har fattat ut vad jag sa. Jag mår ju... Hon knappt, fattar hon knappt vad du sa, eller? Nej. Det var nog därför. Nej, hon pratade inte svenska. Hon fick ju turkiska. Ja, jag bryter ju så på många språk från där, eller? Ja, du vet jag ju, på kyrkiska bryter du. Spelar ditt FIFA och chatten, eller? Har du inte haft någon stor där, va? Det är väldigt bra, så. Bara en sån där... Nej! Flytta här, va? Ja, han...